kan hjälpa det från gen. Jag har kommit precis hem precis. Det är verkligen vår verkligen nu, verkligen. Och du ser det här, så är det fantastiskt värld där faktiskt. Det är sol här faktiskt. Jag kom precis hem precis. Och jag har jackan så här faktiskt. Och ryggsäcken här. Och sen är jag där faktiskt. Jag ska precis kolla posten precis. Men innan jag gör det så ska jag säga till er att den här vloggen är ingen vanlig vlogg faktiskt. Det är mina tulpaner jag har hemma faktiskt. I lägenhet här inne faktiskt. I min lägenhet faktiskt. Jag säger inte var jag bor faktiskt. Men det är faktiskt sant. Fast jag har köpt i lördags, nämligen. I lördags så köpte Victoria våra blommor. Så vi ser den här vloggen nu. Och nu på onsdag, i övermorgon så ska jag rondel iväg. Faktiskt. Klockan 8:20 till... Då ska jag faktiskt ha Royal faktiskt. I Katalin i Uppsala. Las Royal faktiskt. Så missade det. Och inte bara det. På juli, så, i juli ska de till Molkom. Deras uppväxt. Faktiskt. Har spelning där bland annat. Så missar det här nu. Och nästa vlogg som kommer är om... Inte om det här då, som jag gör nu. Utan jag ska göra om glass och jordgubbar faktiskt. För jag ska köpa det nu faktiskt. Nu ska jag klara posten och sen ska jag gå in. Och då ska jag ladda upp den här vloggen. Då ska jag skriva på beskrivningen och ladda upp den här vloggen. Faktiskt. Nu ska jag bara... Nu ska jag klara posten och sen gå in. Och göra det och sen ska jag diska. Så missar den här vloggen nu. Jag tror att Sara Alkohadi är här, tror jag. För sen ser att hennes bil är här. Nu ska jag gå till... jag har ju nyckeln i och för sig. Jag vet inte om man kan gå den vägen, men... Ja, man kan det, men... Jag har en uteplats här nämligen. Faktiskt. Bara en sån sak. Men jag ska inte gå in i vägen, jag ska gå in den här vägen som jag brukar. Men om du vill se mer av mig så kommer det självklart. Och om du ser mer av Rangdahl så kommer det självklart också. Så vi sätter det här vloggen nu. Nu ska jag ge så här kanske. Skönta. Så va. Ta av jackan. Så ja, jag ska bara ta av jackan bara. Nu ska jag gå in faktiskt. Jag ska göra så här kanske. Ja, det är så här kanske. Så va. Nu ska jag kolla posten nu och sen ska jag gå in. Och den här klänningen är ju idag också. Faktiskt, igår så bovlade jag. Och det kommer jag att se till om det. Så missa inte vloggen nu. Från mig och Rangdahl. Då kommer jag självklart att vlogga ännu mer. Så vi ser inte det nu. Vi ses. Och ha en riktig helg sommar i allihopa. Nu är det sommar.